Hej, Magnus från fotomagnus.com och jag tänkte i den här videon tala lite om den nya kursen som jag kommer ha då i egen regi på fotomagnus.com med start hösten 2013. Och det är kursen att köpa systemkamera. Det är en kurs som kommer att vara vid ett tillfälle och den kommer att vara på 2 timmar. Och datum för kursen finns på fotomagnus.com om du tittar i eller kurskalendern ska jag säga. Och vad är då den här nya kursen att köpa systemkamera för kurs? Jo, detta är då en kurs för dig som tänker skaffa en systemkamera eller vill lära dig mera om begreppet systemkamera. Det kanske är så att du är fotointresserad och använder din mobiltelefon eller din fickkamera. Men fundera på att skaffa en systemkamera. Men du vet inte riktigt om det här med systemkamera är någonting för dig, om du ska satsa de pengarna eller om du ska fortsätta att fotografera som du brukar göra. Och detta är alltså då en kurs för dig som inte har en systemkamera men då funderar på att skaffa en. Och det finns ju väldigt mycket då som man behöver tänka på när man ska skaffa en systemkamera. Det är ju inte bara att åka ut till det stora köpcentret och be att säljaren på butiken tar fram en kamera åt dig. För det kan ju vara så att det är speciella kampanjer eller de kanske är knutna till speciella märken. Och då kanske det blir så att du inte riktigt får en opartisk information. Och det är för dig jag har den här kursen. Och det vi ska ta upp har jag mitt kursblad här som för övrigt också ligger då på fotomagnus.com. En del av det som vi kommer att ta upp i den här kursen är då vad är egentligen en systemkamera och på vilket sätt skiljer sig en sån här systemkamera. Jag har en här. På vilket sätt skiljer sig en systemkamera åt jämfört med en fickkamera eller en mobilkamera. Vad är fördelarna och vad är nackdelarna? För det finns faktiskt nackdelar med en systemkamera också. Och det finns en hel del man behöver tänka på för att inte gå i de här fallgroparna som många som köper en systemkamera tyvärr gör. Vi kommer att gå igenom lite med kameran då. Vad är det som skiljer en dyr och en billig kamera och vad är det man bör tänka på så att man inte lägger för lite pengar eller för den delen för mycket pengar också. Vad är det som skiljer en dålig, om man säger, dålig kamera mot en bättre kamera och vad är en bra kamera för dig? Vi kommer titta på bra och dåliga märken. Ska man köpa Canon, Nikon eller Olympus eller Sony eller Panasonic? Det finns ju märken som man bör akta sig för som inte är så bra enligt tester och enligt vad jag själv har testat fram. Vi kommer titta på det här med megapixlar. När du står där i affären så kommer ju säkert säljaren nämna det här med megapixlar. Att den här kameran har 12 eller 14 eller 16 eller 24 eller till och med 36 megapixlar. Är en sån kamera bättre än en kamera som har 10 eller 12? Eller är det till och med så att det är dåligt att ha för många megapixlar i kameran? Det ska vi titta på. Vi ska också kolla på vad är det som är med i kartongen när man köper. Vad är det som medföljer helt enkelt? Och är det saker som man bör ha direkt från dag ett när man börjar fotografera med en systemkamera som inte finns med i kartongen? Och faktiskt så är det så illa. Jag har ett exempel här. Jag har ett minneskort, ett Compact Flash eller CF-minneskort och jag har här ett SD-minneskort, Secure Digital. Och det är så att man får inte med ett sånt här minneskort när man köper en systemkamera. Så att köper du en systemkamera så ja, då måste du direkt tillbaka till affären för att köpa ett minneskort om du inte har tänkt på det från början. Och någonting som många undrar om när det gäller kamera, det är ju det här med objektivet. Objektivet är ju det som sitter här framme. Det är därför det är en systemkamera att man kan byta ut det. Man kan ju köpa själva kamerahuset löst eller med ett objektiv. Och ska man köpa ett paket,
Eller ska man köpa bara huset? Och vilket objektiv ska man köpa med i så fall? Och är det billigare att köpa med ett objektiv när man köper kameran? Eller ska man vänta med objektivet? Sådana frågor kommer vi ta upp under den här kursen. Vi kommer också att titta på andra tillbehör som man kan köpa. Exempelvis extern blixt. Ska man köpa originalet? I det här fallet en Nikon originalblixt. Eller som en del gör, de köper en tredjeparts. Sandpack heter den här blixten. Den ser ungefär likadan ut. Men det är väldigt stor skillnad på de här två. Det kommer vi också ta upp under kursen. Dessa lämpliga tillbehör. Och tillbehör, det är ju bland annat det här med batterier. Det är ju inte alla systemkameror som har såna här vanliga runda A-batterier, utan ofta så har ju systemkameran sin egen standard på batterier. Och det kommer vi ta upp också när det gäller det här med lämpliga tillbehör. Och vi kommer också att under de här två timmarna, som ni märker så blir det rätt så späckat med information, ta upp det här med skötsel av din kamera. Allt ifrån, som ni ser på den här kameran här nu, så har den ju ingen rem. Och faktiskt är det en sån enkel sak så att många sätter sin rem fel och tappar kameran av den anledningen att den glider i backen. Men också att rengöra objektivet. Linsen på objektivet, exempelvis många som glömmer att rengöra den och få sämre bilder av den anledningen, för att det är ett grisigt objektiv. Sånt ska vi också ta upp under den här kursen. Så att köpa systemkamera är en ny kurs vid ett tillfälle på 2 timmar, och vi kommer att hålla till här på fotomagnus.com på Torsåsgatan 5. Och det här är en gruppkurs. Och tidpunkterna för kursen finns som sagt på fotomagnus.com och i kurskalendern. Och det är en startgaranti på den här kursen, så att är det ett datum satt och det skulle vara så att du är själv som anmäld, det är inga mer som är intresserade av det datumet och den kursen, så kommer kursen ändå att bli av. Vi kommer alltså inte att skjuta på kursen eller vänta eller ställa in, utan har du anmält dig till en kurs, då kommer kursen att bli av. Sen kan det vara en person som kommer, det vill säga du, om du är intresserad. Det kan vara 2, 3, 4 eller max 5. Men det kommer aldrig att vara mer än 5 personer. Och du är försäkrad under kursen, så skulle det hända någonting med dig eller med utrustningen i lokalen, så finns det försäkringar som täcker detta. Och givetvis så ingår ju fika, kaffe med tilltugg om du så önskar, så att det ingår då i kursavgiften. Och vad kostar en sån här kurs? Jo, den kostar 350 kronor. Så 350 kronor för en kväll. Och du anmäler dig till att ska köpa en systemkamera på fotomagnus.com via kontaktformuläret, eller så mailar du in till magnus@fotomagnus.com, eller så ringer du 0480 46 63 60 eller 070 669 1367. Så välkommen med din anmälan här till kursen, eller så läser du mera om kursen på fotomagnus.com. Vi hoppas att vi ses fram till hösten här nu när kurserna börjar. Och som sagt då, att köpa systemkamera är den första kursen nu hösten 2013.